Hejsan hejsan, idag så ska jag filma min första Halloween tutorial och detta kommer vara en zombie nurse. För att vara ärlig så har jag inte planerat sminkningen alls helt. Så jag lär väl köra lite på måfå och se hur det blir. Jag har på mig kostymen och sen så har jag även satt på mig på linser. Och de hade jag förra året när vi hade ett spökhus. Alltså det kändes jättegonstigt att sätta på dem igen. Men ja, de ser ut så här. Men ja, jag tycker att vi kör igång. Först så började med att ta liquid latex och det kan man göra bland annat zombiehud av. Men då tog jag det och la på ett ställe på pannan. Sedan tog jag små tunna bitar av toapapper och la på, tog lite mer liquid latex och sen så stenade det och då kan man göra sår av det. Och det är ett riktigt bra tips för att göra sår på. Sen så tog jag en vit ansiktsfärg och alla de små ansiktsfärgerna jag har i denna videon är från roligaprylar.se. Och då tar jag bara den vita och duttar på hela ansiktet och på nacken. Jag vill inte att hela ansiktet ska vara jättestarkt vitt utan jag vill bara se död och blek ut, inte så här jättekritvit. Utan bara få en ljusare hudton och se död ut. Sen så tog jag den gråa ansiktsfärgen och duttar runt ögonen för att se väldigt trött ut. Sen så tog jag bara en helt vanlig svart ögonskugga. Den la jag bara på nederfransraden och på ögonlocket och ja, för att få lite mer kontrast. Och sen så tog jag bara en pincett och började göra mitt sår. Och det ser ut som att det gör jätteont, men det känns inte alls. Sen bestämde jag mig för att göra ett till sår. Så då gör jag bara på samma sätt. Tar liquid latex och sen så tar jag bara toapappersbitar för att göra huden. Och medan det torkade så tog jag en röd kajal och la på vattenlinjen för att mina ögon ska se jättetrötta och äckliga ut. Sen bestämde jag mig att göra någonting på näsan och då ska jag göra lite zombiehud för att det såg så tomt ut på ansiktet så det är alltid bra. Finns det till något extra? Sen så tog jag bara den vita ansiktsfärgen och duttade över såren och huden. Och sen så gör jag sår av det också. Sen så tog jag en svart kajal för att få ännu mer kontrast på ögonen. Och den såg jag ut sen med en borste. Och sen så gick jag in med ännu mer svart ögonskugga. Och sen så tog jag samma svarta ögonskugga och fyller i hålen på såren för att det ska se ut som att blodet sen kommer vara väldigt torrt. Och såren ser ändå djupare ut när det är mörkt i också. Sen så tog jag en röd ögonskugga så att det ska se lite mer irriterat ut. Och sen så gick jag in lite mer med det svarta.
Och sen så tog en gul ögonskugga så att såren ska se infekterad ut. Så nu har jag gjort smink, jag har gjort sår, fast jag kommer lägga blodet sist. Eftersom att nu så ska vi gå över till håret. Alltså det spelar ingen roll för benen här hit och dit, alltså zombies lär sig inte bry sig ändå. Men nu kommer jag ta en color, lite med någon sprayfärg. Jag har dock ingen aning för man ska spruta detta inne. Oj, oj, oj. Det är typ mörkgrått så det syns inte jättesvårt. Men det ska bara göra så att håret blir lite, inte bara helt brunt utan lite grått och äckligt. Och så gör man det fluffigt också. Nu kommer jag ta denna headband. Ja, titta. Nu går vi då över till the blood. Nu har jag då satt på masken. Så där, nu är du klar med min zombie nurse look och jag är riktigt, riktigt nöjd. Hårbandet och det jag har framför munnen och klänningen kommer från roligaprylar.se. Strumporna kommer för sig från roligaprylar.se och skorna kommer från skopunkten. Jag hoppas verkligen att ni är nöjda med den här Halloween-tutorialen, för det tog ett bra tag att göra den. Och ja, hoppas ni är med den här videon, så hörs vi. Hejdå!